Välkomna till kvällens avsnitt av Mitt i Schack. Först ut är ett reportage från det amerikanska mästerskapet. Därefter följer öppningsskolan med Alfred var det skotska partiet analyserat. I schackproblemet, ja då är det matt i fyra drag som ska hittas. Och i veckans schackhistoriska avsnitt så visar vi fortsättningar från det historiska museet. Men nu, det amerikanska mästerskapen i vilka segrarna nu är kårade. Och videon visar vi i samarbete med Macaulay Peterson och Spectrum Studios. Så varsågoda! Chess Club. We have a 2011 U.S. chess champion. Gotta Kemsky has successfully defended his title by defeating last year's runner-up and this year's runner-up, Grandmaster Yuri Shulman, in a match. Gotta Kemsky, the 2011 U.S. chess champion. Thank you. Congratulations. Being the best player in the whole United States is really nice. Especially considering, like, United States is the strongest chess country in the whole Americas. That first game was so minimalistic, we just didn't believe Gata was going to get the point. It looked like they were going for a draw. It looked for all rights that this was going to be an even contest. But Kemsky is known as a fighter, and he kept pressing and pressing. And Shulman made a mistake, allowed him to win a pawn. And then later, Kemsky came up with this fine maneuver, rook to d8 check, and then rook to d3, forcing a trade of rooks. And then he was able to go gobble up the a pawn and push his pawn down the board. A tremendous demonstration of patient strangulation by Kemsky. This is his kind of style. You never know what he's going to do, but all he knows is he's going to keep on pressing until you crack. So indeed, a fine first game by Gotta Kemsky. And he made it look easy in the second game as well. All he needed was a draw to clinch the title, and Yuri Shulman didn't get very much against Gotta Kemsky's solid Slav defense. Yes, you know, Gotta, when he's in the Slav, it's like trying to break down a brick wall without a helmet. I mean, you're just going to bash your head against it and nothing's going to happen. Gotta played smooth and cool, and he was able to just keep that easy draw. In fact, if anything, he was the one pressing at one point, and Yuri just decided he had enough. He had to bow to the powerful U.S. champion. And now Gotta Kemsky joins an elite roster of players who have won back-to-back U.S. chess championships. That only includes Fischer, Reshevsky, Albert, and Walter Brown. Incredible feat. And gives him a boost of confidence in his upcoming candidates match against Topalov. Well, I don't think of things like that, you know, because, you know, records are made to be broken, right? Doesn't matter who, when, how, just you have to play each game to the best of your ability. Yes, that's historic. You know, Gotta made it sound like it wasn't that important to him to have this back-to-back title, but it is important. It is historical. Joining the likes of Fischer, even mentioning that name, gives you goosebumps, and he certainly is a deserving champion. Moving on to show that, you know, he's indeed the best player right now in the U.S. Now, in the women's championship, between Anna Zatonsky and Tatev Avrahamian, we are still deadlocked, and what a match it has been. This last game, it was just incredible. It was like a roller coaster. So many ups and downs, especially in that end game. Man, I don't know about you, but my heart was beating a mile a minute just talking about this game. Tremendous struggle. We thought that white might have a chance. Suddenly it was black who was winning, and black marched her king into c3, into b2, and then eventually stole that a pawn, and it looked like Anna was dead busted, but she came up with this incredible maneuver with her knight. She was able to dance around the board, eventually trade off the pawns, and then it just turned into a dead draw. Beautiful fighting chess by these players. I mean, just incredible what you want out of a U.S. Women's Championship. And yeah, they practically played to king versus king. If you didn't see it, don't worry. Check it at uschesschamps.com/video and you can see all the drama. But the drama is not ending. Anna and Tatev will have to battle tomorrow at noon Central, 1 Eastern, in a playoff, starting with 2 Game 25 Rapids. And if that's still deadlocked, which we never doubt in the Women's Championship, it will go to Rapid Armageddon. It's crazy how Anna has been fighting. It seems 16 straight games. She just keeps playing and playing and playing. Just when you think she's dead, she figures out a way to come back. I mean, tremendous struggle. And then young Tatev, I mean, you've got to give her credit. Nobody thought that she really would be able to
fight against a powerhouse, a woman who's won 3 of the last 5 titles, but she's showing she belongs. She deserves to be here, and she's just playing some really exciting chess. We also had some very exciting chess by our 2 19-year-olds who broke into the Final Four. They were deadlocked in their regular games, so they went straight to Rapid Armageddon tonight, and it was Sam Shanklin who emerged victorious. He played a very nice game with the white pieces in a must-win situation because Robert had black and draw odds. They're the future of U.S. chess. They played some scintillating moves. They also kept us on the edges of our seats, and Sam was the rightful winner at the end. He came up with this beautiful idea where he was threatening rook takes f7, and there was no defense at all to it, so Robert had to resign. Look for these two to have many such battles in the future in the U.S. Championship. I'm looking forward to it. 19 years old, world of potential. The future is bright for the juniors in U.S. chess. This competition is also helping all these young players, I think, you know. Ability to give them a chance to play versus the best, to get the experience. They don't get experience much. So they play against me, like me, Shulman, and Anishuk, and it's a step, but it's something for the future. International master Irina Krush netted the final World Cup spot by defeating Kamila Bahinskaite in their third place match. So there's only one match yet to be resolved. Anna Zatonsky and Tatev Abrahamian are playing for all the marbles tomorrow at the U.S. Women's Championship final playoff. You're going to want to catch it live at 1 p.m. Eastern Time, noon here in St. Louis at uschesschamps.com. Ja, och så ska jag också passa på att nämna att Zatonsky faktiskt vann särskiljningsspelet mot Abrahamian, vilket gav henne titeln för 4:e gången. Så grattis! I veckans avsnitt så avslutade vi analysen av Kungsgambiten, en mycket dynamisk öppning. Och i veckans avsnitt så kommer vi att ta en titt på Scotts parti. Öppningen spelades för första gången 1824 i ett korrespondensschackparti mellan Edinburgh Schackklubb och London och har allt sedan dess varit relativt populär. Anledningen bakom populariteten är helt enkelt att öppningen är ytterst stabil. Alfred, hur är det öppningen introduceras? Ja, Amelia, de första dragen i Scotts parti är E4, E5, springer till F3, springer till C6, D4, E tar på D4 och springer tar på D4. Man kan redan här se att efter 4 drag så är öppningen ytterst solid. Och planen att spela D4 påminner mycket om det sicilianska försvaret. Vidare ser vi även att vit försöker ta kontroll över centrum, vilket forcerar svart att spela aggressivt, så att vit i sin tur inte får ett utrymmesövertag. Och nu uppkommer ju den självklara frågan, vad ska i så fall svart göra? Faktiskt så har svart en hel del varianter att välja bland. Och i veckans avsnitt hade jag tänkt att vi skulle ta en snabb titt på vad som händer efter svarts löper till C4 här. Här bör uppmärksammas den avvägning som varje spelare vilken tar över centrum i öppningen måste ställas framför. Visserligen är centrumet viktigt, men det utgör även en mycket enkel måltavla för motståndaren. Vita är huvudsakligen 3 drag att välja bland. Löper till E3, springer tar på C6 och springer till B3. Alla drag går att spela, men tittar vi på springer till tar på C6 så kan det framstå som ett väldigt bra drag för vit, då det till synes tvingar svart att få dubbelbönder på C-linjen, något som kan ses som besvärligt. Innan vi fortsätter är det av yttersta vikt att uppmärksamma att dubbelbönderna nödvändigtvis inte är dåliga att ha, något ni snart kommer att få se. Dock är det ännu dags att ta på C6, för först ska svart spela dam till F6, vilket inte bara hotar springaren på C6, men även hotar att schackmatta vit på F2. Vit skyddar nu sin bonde på F2 genom dam till D2 och svart tar på C6 med D-bonden. Draget kan se konstigt ut, men om man tänker efter så är det inte alls så konstigt. Draget tillåter vitfältslöparen på C8 att utvecklas samtidigt som det ger en prima möjlighet för svart att attackera längs D-linjen efter ett drag som till exempel torn till D8 lite längre fram i partiet. Det här utgör ju endast öppningens initiala fas och båda sidor kommer härifrån att ha en solid grund att fortsätta att spela ifrån.
Men med det så får vi avsluta veckans avsnitt av Öppningsskolan. Vi ses igen nästa vecka, för nu lämnar vi över till Antonia som har ett nytt schackproblem att presentera. Så varsågoda. Dagens schackproblem uppkom i ett parti mellan danske stormästaren Peter Hagne Nielsen och ungerske stormästaren Ferenc Berges. Partiet spelades i Panormon på Kreta år 2002. Hagne Nielsen spelade vit och vann, så det ni nu ska göra är att hitta schackmatt i fyra drag på svart. Lycka till! Det första vi måste se i den här ställningen är ju definitivt att vi tar en avdragare tack vare damen och tornet. Samtidigt måste vi ju se att vår dam är hotad av både den svarta damen och det svarta tornet. Och vidare så bör vi här notera att vår springare står ensam och svag på F4. Här finns det ingen ruta damen kan flytta till utan att bli bytt eller förlorad. Och vi vill ju inte heller byta vår aktiva dam för den svarta mindre aktiva damen på B8. Dessutom så behöver vi faktiskt damen för att lyckas matta i den här ställningen. Och det är ju ganska självklart med tanke på att vi förutom damen endast har ett torn och en springare att använda oss av. Så vi ska utnyttja avdragaren vi har lyckats få till i den här ställningen. Och här är det jätteviktigt att dra tornet till rätt plats. Om tornet nu skulle slå löparen på B7 så schackar vi ju visserligen kungen med damen och hotar den svarta damen samtidigt. Men det löser svart helt galant med att helt enkelt slå den schackande damen. Så vi kan alltså inte låta svart slå vår dam när vi gör avdragaren. Och det här förhindrar vi genom att samtidigt schacka med tornet. Det vill säga genom att göra en dubbelschack. Vi spelar här tornet till F7 schack. Svart har här tre alternativa svar. Det är kungen till E8, kungen slår tornet eller kungen till G8. Går kungen till E8, ja då är det ju matt på E7 med damen. Så svart kommer förmodligen inte spela det draget. Slår kungen tornet så svarar vi med att spela damen till E6 med en schack. Kungen går då till F8 och matten kommer genom springaren till G6. Lurigt va? Och om svart efter tornet slaget på F7 går till G8 med kungen, ja då spelar vi damen till G6. Det här är ju inte en schack, men det roliga med det här draget är att det blir matt i nästa drag oavsett vad svart väljer att spela. Han kan ju på inget sätt gardera G7. Svart kommer nu förmodligen spela damen till E5 för att dra ut på dragen och hoppas på att offret ska distrahera vit och få honom att glömma matten. Men sånt funkar väl väldigt sällan. Vit slår nu damen och här spelar svart, ja, låt oss säga tornet till D7. Och då mattar vi i det fjärde draget med damen slår G7, schack matt. Ja, sådär ja. Matt i fyra drag gick ju bra och förutom att det var hela fyra drag vi skulle hitta så gällde det ju att ha tre alternativa svarta varianter att ha koll på hela tiden. Efter den här tuffa utmaningen så har ni verkligen gjort er förtjänta av att luta er tillbaka i sofforna och koppla av till ännu ett spännande schackhistoriskt avsnitt med Arne Johansson från det historiska museet. Så varsågoda! Idag så står jag utanför Historiska museet och hoppas på att få se schackpjäser från medeltiden. Så för den skull så har vi bestämt träff med en antikvarie här vid museet. Så låt oss gå in och se om hon har kommit. Jag
välkomna till Historiska museet. Jag heter Elisabeth Regner och jag är försteantikvarie här och arbetar med våra samlingar från medeltid och även från nyare tid. Jag är arkeolog från början, jobbat mycket med kloster och också jobbat lite grann med den utställning som öppnade för ett år sedan som heter Sveriges historia. Där vi har lite schackpjäser utställda som vi kommer titta på snart. Ja, nu har vi riktigt tagit oss bakom kulisserna i Historiska museet och tagit oss under jord till ett litet rum där vi ska kunna titta lite närmare på schackpjäserna från medeltiden. Och Elisabeth, du kom att tänka på en detalj när det gällde de pjäser som vi just tittade på från 1200-talet förmodligen då. Ja, som ni säkert såg så var de pjäserna väldigt vackert skurna och vi kommer titta på fler väldigt väl snidade små schackpjäser snart. De pjäserna ni såg från Alsnöhus har en liten detalj som jag kan tycka är särskilt intressant. De har till och med en liten vikt i botten av metall för att hålla pjäsen ordentligt på plats på spelbordet. Mm, vilket ju påminner om moderna pjäser just för att få rätt känsla när man flyttar dem. Mm. Ja, jag har plockat fram två olika typer av spelpjäser här, eller schackpjäser idag. De ni såg från Alsnöhus hade ju en ganska abstrakt form och jag har tagit fram fyra sådana abstrakta pjäser till. De som jag själv kommer prata kanske allra mest om, det är de som står i den bakre raden som är väldigt ska säga, figurativa. De avbildar verkligen det pjäsen representerar. Och den som troligen är äldst av de här pjäserna och tillhör en av de äldsta pjäserna faktiskt vi har här på museet, det är den här lilla bonden som kommer från Öland, inte långt från Eketorpsborg faktiskt, som ligger mitt på Öland, som var en stor befäst borg från järnålder fram till medeltid. Och som ni kan se så är bonden här faktiskt inte en bonde, utan det är en verklig liten fotsoldat med stor sköld, svärdet i handen och hjälm på huvudet. Och den här är antagligen då från 1100-talets slut, 1200-talets början. Väldigt fint skuren. Det påminner ju lite grann om de pjäser som vi har berättat om från Louis och Charlemagne-pjäserna då, där man har en fotsoldat som motsvarar just bönder. Bredvid har vi en dam, en drottning, som jag kan tycka är intressant för hon rider till häst. Och hon rider faktiskt inte i damsadel utan med ett ben på varje sida om hästryggen. Hon bär antagligen någon form av dok över huvudet och kanske en huvudbonad av något slag. Och rakt genom bröstet här så ser ni att det är ett hål i pjäsen. Och det har kanske varit så att man har kunnat bära pjäserna till det här spelbrädet i ett läderband eller så för att hålla ihop dem. Den har antagligen varit målad, man kan se små färgspår i dräkten och då har hon burit en lång röd klädnad. De är gjorda i valross, det som kallas valrosselfenben. Och det är ju ett ganska exklusivt material under hela medeltiden. Används precis på samma sätt som elefantelfenben som ju är ännu finare egentligen. Och valrosselfenben och skurna föremål i det materialet är en stor exportvara från Skandinavien och de skandinaviska områdena, kanske framförallt Norge, Danmark och bort mot Island och så vidare och sen ner på kontinenten. Jag tror till exempel att de här Louis Chessmen är skurna i valross elfenben. Vi har till exempel en liten biskop här som också är i det materialet. Och det här är faktiskt min favoritpjäs utav de här. Han sitter på sin stol, sin katedra som biskopen hade i kyrkan. Det är det ordet som också sen ger namn till ordet katedral, som är biskops, alltså stiftets huvudkyrka. I sin hand har han en kräkla som är symbolen för hans
makt egentligen. Det är som en rituell stav. Han har biskopsmössa på huvudet och i handen håller han en bok för att visa att han är en bildad man, en religiös man. Och framförallt har han ett ganska grinigt ansiktsuttryck. De är väldigt expressiva, de här pjäserna. Bredvid här har vi två riddare. Två riddare som sitter till häst. Och här har vi ytterligare en biskop. Den här är ju av ett mycket enklare slag. Den här är hittad i Vadstena i Östergötland. Den biskopen är däremot från Stegeborg som också ligger i Östergötland. Men däremot kan man se att även han bär biskopsmössa på huvudet. Ja, fyndplatserna på det här i allmänhet, det kan vi väl säga, det återspeglar ju användningen av schack i samhällets högre kretsar. Så det är ju borgar, det är slott och möjligen kloster också då, där det schacket har kommit till den miljön. Precis, som jag nämnde så är den här väldigt vackert skurna biskopen från Stegeborg i Östergötland. De här två pjäserna som är svåra att datera, antagligen senmedeltida, de är från Borgholms slott på Öland. Och de här två pjäserna som är skurna av ben, de är från Vreta kloster i Östergötland som anläggs runt 1100 och finns kvar fram till reformationen. Det är ett nunnekloster, det vill säga ett kloster för kvinnor. Och det finns schackpjäser som man har hittat arkeologiskt även från Alvastra kloster som ligger i närheten, från Varnhems kloster i Västergötland. Så att det är ganska tydligt att schack är ett spel som spelas även då i de här klostermiljöerna som är väldigt religiösa egentligen. Och på den tiden så var det nog inte så att det var bara män som spelade schack. Åtminstone om man tittar lite senare, då några hundra år framåt i tiden, så var det ju väldigt vanligt att just kvinnor kunde spela schack om man tillhörde de finare kretsarna i samhället. Så att kanske mer vanligt än bland män till och med. Mm. Men huruvida det var tidigare på medeltiden, det är nog lite svårt att säga. Ja. En sån här möjlig väg för schack och schackpjäser att ha kommit in, det som har omnämnts i litteraturen är väl korstågen, så åtminstone en sån väg, men det finns säkert flera möjliga vägar. Men, så det är ju också en ungefärlig datering på när en del av de här pjäserna kanske kan ha kommit till. Ja. Du ska ha stort tack för att vi fick titta på dem och för att kunna ge Mitt i Schacks tittare en chans att få titta närmare på de här väldigt unika och gamla schackpjäserna. Så stort tack! Det här var allt för den här gången. Vi är tillbaka igen nästa vecka. Vi ses då.